Believe it. Yeah. Believe it. Stevie. Whoa. Johnson. Believe it. Stevie. Whoa. Johnson. Grejen är så här, om man ska vara allvarlig så tror jag att hiphopmusiken i Sverige, den är ganska utestängd i Stockholm i alla fall, från klubbarna, från klubbvärlden och reggae-musiken också. Och de artister som vi jobbar med sysslar antingen med hiphop, reggae eller båda grejerna. Och jag tror att att visa liksom, och göra den här grejen på en båt är jävligt viktigt liksom, att visa hur mycket folk man drar till sig, hur mycket folk som inte får komma in på klubbar och hur mycket folk som inte får gå och lyssna på sina favoritartister, för att det är alltid polis eller någon jävel som ska liksom sätta stopp för det och försöka göra det till så här någonting som har med knark att göra eller någonting negativt. Och det är det vi ville visa idag, att vi visst kan göra en grej så här på Viking Line, att man kan samarbeta och att de här människorna som lyssnar på hiphopmusik i Sverige eller på svensk hiphop är inte människor som man ska stänga ut från någonting eller man ska hålla borta från någonting, utan det är helt vanliga människor som jobbar och har sina liv. Och jag tyckte det var skitkul att se att det var så många äldre människor som var här med sina barn, att deras barn har verkligen tvingat hit sina föräldrar liksom. De skiter i det här med att skämmas över föräldrarna och sådär, att de här grupperna betyder så pass mycket för dem att de går med morsan eller med farsan och kollar på Labyrint och Stor och allt vad de vill se. The new hiphop right now is bringing a new different set of people, you know, people that haven't listened to hip-hop before now started getting and know what it's all about. It's just like that. It's good, you know. Här krigar vi från morgon till kväll. Mamma får sträng i mängan och en riktig rebell. Välkommen våran värld är en cell där vi krigar för att fria våra kalla min vän. Här kämpar vi från morgon till kväll. Här är våran hit. Välkommen in. Inte så stor, men det duger för oss två. Det här är våran toalett. Ja visst. Vad har ni för utsikt? Ingen alls, en spegel faktiskt. Kanske den bästa utsikten. Ja, faktiskt för en tjej. Jag är här för att se min älskade man, fast jag vet inte om det ännu. Aki från Labyrint. Så Aki, jag är gift med dig, men du vet inte om det ännu. Brukar du åka färja? Nej, det är första gången. Är det första gången? Ja, hur känns det? Ja, det känns okej, den går stadigt. Hur kan du åka färja då? Jag åkte rätt många gånger alltså. Men det här är något speciellt ändå alltså. Det blir en grym kväll alltså. Vi har mycket blandat folk här ikväll och de kommer göra det grymt alltså. Jag tror att det blir bra skit ikväll. Hur många krigarsjälar har vi i huset? Okej, det var ganska bra. Nu tar vi den här sidan. Hur många krigarsjälar har vi här i huset? Ja! Brorsan, min sida vann. Yes. Min sida. Din sida vann, precis. Min sida vann. Det är lugnt. Okej, alla samtidigt. Hur många krigarsjälar har vi i huset? Jag har en krigarsjäl, Mapuche blodet rinner här, rinner bär. Ger aldrig upp till jag vinner svär, sinnet där. Fritt så snyggt med den militär. Rytmen och rymmen är byggt upp på minnen är. Mitt folk levde i frid med moder jord och gick stolt utan att kräva sin broders blod. Men nu börjar man för olja, dödar allt och stormar. Kvinnor och barn i byn, man försöker bomba. Gästepriset för civilillusioner, där man bygger vapen för de mörda miljoner. Rädda zoner av betongsköda boner. Men krigarna de vajpar till befriande zoner. Här krigar vi från morgon till kväll. Mamma fostrar ingen bengar, då en riktig rebell. Välkommen våran värld är en cell där vi krigar för att fria våra själar. Här kämpar vi från morgon till kväll. Upp med händerna allihopa. Jag vill se hela huset, upp med händerna. Upp med händerna allihopa. Gud låt mig
fria min själ. Det är aldrig tid för mig att ta farväl. Farväl! Åh, låt mig rena min själ innan du tar mig från denna värld. Denna värld, ja! Gud, låt mig fria min själ innan det är tid för mig att ta farväl. Åh, låt mig rena min själ innan du tar mig från denna värld. Yes! Yeah! Yes! Yeah. Redline Cruz, tack så mycket! Redline Massive! En stor applåd på dig själva! Big up! Kvällen fortsätter, stanna kvar, ja! Yeah. Jag fick lite panik, jag gick ut så där i korridorerna. Sen folk är skithypade, de är lite för hypade. Man vill säga, uff, det blir lite så här, blir lite mycket, men det blir nice. Alltså. Vi kommer göra bra. Inte du van vid det? Ja, men inte så här koncentrerat i så små utrymmen. Så här. Det är en annan grej på en båt, du kan inte tagga någonstans. Så det är nice, det är roligt. Det är en utmaning. Jag ser mest fram emot när vi ska, det är en del i min show, för att vara lite självis. Men det handlar inte om mig, det handlar om det att Linda nu är signad, så vi ska berätta det till hela publiken. Och det ska bli kul att se hur folk reagerar, för det blir som höjdpunkten på hela den resan som vi har gjort så här, tillsammans med henne. Från att vi snackade att vi ska börja arbeta och nu till att hon har ett riktigt skivkontrakt och vi gör det på riktigt liksom. Mina damer och herrar, vi har glädjen ikväll att presentera att idag är det officiellt att Linda Pira är en del av Redline Family! När jag säger Linda, säger ni Pira! Linda! Linda! När vi gör allt tre, låt oss köpa en runda jeans från D.O.G. Där du fick en sämlis, knogar i min fetti. Give me shoba heavy spits från T.S.B. 10 blickar klär av mig. 9 dom arenabladen på en tag. Med min koka, svaka med isbit och sabuka. Ropa, kasta upp en till och på min nota. Jag mina tjejer tömmer baren. Taxi till hotellet, fyller badkören. Vad vet du om det? Du är motherfucking färskig. Är din pappa såhär? Låt oss få en färskig. Jag var den du tyckte om. Mitt namn är Linda Pira som du inte visste om. Jag är den tyngsta fjärden med rhymes och nice flow. Skulle haffa J-Lo. Yo, red la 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 la. Högre! Red la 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 la. La la. Yo, hey! Gary! Robert Kirsten har med Ira. Rullar upp 100 pers på min lysta bitch. Tjock luft vad jag känner DJ. Okej allihopa, häng med händerna i luften. Är jag hej, Gary. Robba kusten har med Iray. Jag vill ha runt 100 track på min lista bit. Choklad för jag känner DJ. Skott på husfasaden. Ungarna kör fullt ut, de trampar på pedalen. Det går vrom vrom, knaslen. Grattis till signingen. Tack så jättemycket. Hur känns det? Det känns underbart alltså. Det ska bli kul. Det är ett spännande år som jag har framför mig. Vad ska du göra nu då ikväll? Jag ska gå och lägga mig och sova nu. Tack så mycket. Lyssna, ni måste komma ihåg att anledningen vi är här och firar idag är på grund av att våran fucking lillebror Danny M har släppt årets fucking EP. På riktigt. Jag säger inte det bara för att jag känner honom, utan jag säger det för att jag känner så. Det är det bästa jag har hört. Och Universal, de ska vara fucking fett glada att de har med Danny M att göra, förstår du? Den som lever på hoppet kommer dö av svält. Vill man göra något bäst så får man göra det själv. Oh yeah. Ingen kommer göra det åt dig. Oh, har du det mjöl i påsen säger de du kan vara trygg. Ingen idé är bästa dagar att vara kamerasjuk. Nej. Du har ändå deras ögon på dig. För vi är registrerade och ständigt övervakade. Viktig vi står enade mot denna onda maktapparat, yeah. För ingenting är ju längre privat, nej. Privat, nej. Vi är som får i plocken, ibland vi fångas in. Men herdarna är satan själv och slår oss upp. Nu känner vi hatet. Inlåsta i buren som mapet utav staten. Allihopa! Är du trött på att vi spottar på? Tänker inte längre stå och kolla på. Gör då! Visa en liten vien. Wow. Wow. Yeah.
när de lät på vårat lidande. Länge har de mättat sina munnar. Länge har de ormarna fått slingra sig. Länge har de fått komma undan. Komma undan. Yeah, yeah. Labyrint. Har vi förorts Sverige representerat? Yeah. Knas, bräs, skott på husfasaden. Ungarna kör fullt ut och tappar på pedalen. Det går vrum vrum, knaslän. Strömmen den är sjuk, den spittar mig och gör mig galen. Varna, varning, upplopp i staden. Folk är kokade över, tänder den på riksdagen. Och massa vapen snurrar runt bland barnen. Och frågar om folk har blivit en del av dem. Jag kan inte sova nå mer. Allting går upp för mig när solen går ner. Kan inte drömma mig bort. Jag ser problemen när vi kör på en. Jag kan inte sova nå mer. Allting går upp för mig när solen går ner. Kan inte drömma mig bort. När vi säger red, säger vi life. Red, red. När vi säger red, säger vi life. Red, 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 red. En stor applåd för er själva allihopa. En stor. Jag vågar påstå att just ikväll, just den här kvällen, så var vi bäst. Daniel. Vad händer nu då? Nu får vi se vad som händer. Det är massa folk överallt, det är människor överallt, det är fest på hela båten. Någonting där vi hittar på. Kvällen är liten, Safari Sound spelar. Det är en lång kväll. Alltså jag tyckte det var en riktigt fet kväll. Red Line har gjort en underbar grej igen med kryssningen. Och jag hoppas att det blir fler. Det snackas om en i vår kanske, men vi får se. Kryssningen är alltid nice, speciellt med hela våran familj. Tjafsa aldrig med Botkyrka Stylie. Shiwo, you don't know. Tjafsa aldrig med Botkyrka Stylie. Förstår ni? Om ni inte förstår. Tjafsa med Botkyrka Stylie. Ska vi gå in eller på riktigt? Det är väl sådär fullt ut. Nej, sådär fullt ut. Jag dricker vatten som ni ser.